stora undervisning. Oj. Det var snabbt. Oj. Fan så snabbt. Yes, nej. Oj. Ja, det är lite dåligt ljus här, men det går. Så här. Och vi kan se han springa. Det går snabbt, ja. Oj. Anna och Chapo. Då ska vi få se nästa ekipage, Adam Magnusson och Sigge. Får vi se. Oj, hund ja. Jaha, det är klart vi har släppt för vargen allesammans. På ridhallen på Viknäm vi håller på. Den var fantastisk. Oj, vad snabb. Så här du. Fy fan, så snabb. Fan. Så här du. Det var en fantastisk hund. Just så snabb var. Åh, fy fan alltså. Så här du. Fan. Du snackar om adresserat men. Den var snabb. Han är lika snabb som han var förresten. Jag vet inte vem som är snabbast. Han är lika snabb var det. Ja. Så här du. Fantastiskt. Oj, oj. Så här du. Lika snabb bägge två då. Det var fantastiskt. Det var spännande. Lite mörkt här men jag hoppas det går. Väldigt disciplin, ja. Det må jag säga, fantastiskt. Det är mycket jobb och träning med det här. Han står till. Han vill inte med. Ja, han protesterar. Han ska ha godis. Nej, det må ge en godis, tänker jag. Så ser jag några. Där kommer han. Oj, oj. Det är så samma. Ja, ni tycker det är roligt nu. Där är det. Oj, oj. Nej, fy fan. Det beväger sig allt det. Genom tunneln. Den vägen, ja. Motsatt hörn. Aha. Här är det. Man ser en knappt nog kör igen. Så sen kommer igenom här. Här är det. Åh fan, det är hans. Ja. Hon vann faktiskt. Lika snabb hon där. Anledningen var lika snabb som hon gjorde. Nästa ekipage ut är Tina Aregarn och Ossi. Men det ska mycket folk ikväll. sänkas lite. Väldigt fin publik. Det är lite mindre. Fantastiskt fin stämning här. Fin stämning här. Det är svart alla hundar säkert rätt att se dem. Ja, som ni ser så är det inte bara hunden som måste vara snabb. Även nej, det är svart allihop. Det är ju ingen tvekan om att de ser ut att ha väldigt roligt och är reparationer på banans alla hinderuppgifter här. Nu ska vi se, håller vi på att sänka hinderna. Jag ska passa på att gå ut med en liten anmodan till publiken här sen att var försiktiga när ni åker härifrån. Jag har fått in rapporter om att det är väldigt halkigt ute. Ja. Så kör försiktigt. Kör försiktigt. Ja, halkigt här. Jag cyklar jag förstås. Men var försiktig, det har ökat vägen hela dagen. Och nu har temperaturen sjunkit. Så var försiktiga när ni åker härifrån sen. Ja, tack gott att veta det med cyklarna. Jag ska med Lucien tänkte jag. Ja, det slut då är hindren klara tror jag. Aha. Varsågod, Tina Aregarn och Ossi. Jaha. Okej. Oj, det här nu. Den var liten nu. Den ser vi knappt. Oj, så snabbt var. 10. Ja, du. Åh, fy fan. Ja. Oj, som ett... Den var snabb. Oj, så här tog med sig hela tunneln. Ja, världens snabbaste hund där. Så här. Kommer igen med. Ja, nå. Oj. Ja, just det. Tina och Ossi. Vi ska ha godis någonting. Då är det dags för Agneta Delén och Lisa. Ja. Det här var hundshow. Det var mycket hundar ikväll först. Det står flera år nu. Anita lite. Ja, det var fan sen några.
Ja, han nu. Det är mycket lätt att styra. Den springer sin egen väg, ska vi se. Vad hittar på några? Vad gör han då? Ja, han ska ha godis här. Som showhund här. Ja. Gud så snabb. Oj. Där ska vi se. Ja, kom on. Ja, här. Ja, ja, flott. Bravo. Ja, just det. Och då var det dags för Johanna Berglund och Aragorn. Aragorn, ja. Så farlig ut. En vit på den syns jag. Syns. Spänning tilltar. En vit hund. Vad kan den uppvisa? Nu ser en cirkushund. Den är oj så lätt att springa. Elegant. Ja, så är det. Han tar sig god tid. Han är klok hund. Ja, går sakta. Ja. Han tar varje pelning. Den vägen, ja. Ja, jag sticker han gick med honom. Ja, sticker han gick med honom. Ja, det gör han med. Han fick ingen godis, han ska ha godis kanske. Det säger min, ge mig hundströmming, det har vi inte. Där nu. Ja, det är lite show här på. Nu får vi se. Här kommer han. Det är bra det. Ja. Johanna och Aragorn. Det är fint det. Och då var det plats för Tina Aragorn och Bobo. Oj, så den lilla. Oj. Ja, den kan dansa den hunden. Oj, så snabb var. Så här, fy fan. Där. Den springer genom alla hinder. Oj. Ja, där ja. Jag ser allt möjligt när den kommer. Ja, den var snabb. Ja, man ser med en hund. En stor applåd för Arvika Brukshundsklubb och alla dessa duktiga hundar. Tack så mycket. Tack. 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 Och slutar jag att ta nästa film här. Tack.